Ja, Sebastian Bengtsson, för detta SSK. Yes. Nu i Västervik. Ja. Träningsmatch här mot Åkers Styckebruk. Berätta lite om matchen. Jag tycker vi börjar mycket bättre än Åkers här, men sen kommer de jobbar sig in i matchen och tar över till slut. Mm. Får kvittering där i sista också, så går till övertid, men sen drar vi längsta stråt ändå, så riktigt skönt. Ja, precis. Ja, de gick ner mycket på folk på sista där. Jag vet inte hur ni gjorde faktiskt. Vi rullade tre hela matchen i princip. Ja, ni gjorde vi det. Hade bara tre med oss. Jaha. Vi hade åtta backar och nio forwards. Jaha, okej. Okay. Ja, men det var inte så underligt att ni rullade. Nej, precis. Vi hade några skador och det, så. Ja, just. Vi åkte dit med 3-5 och så. Okej. Okay. Målet på slutet då, omdiskuterat. Var det mål? Jag vet inte fan, jag såg inte så mycket, men jag är tveksam om det var inne egentligen. Alltså. Nej, jag vet inte vad ni tycker, men nej, jag vet inte. Jag är 50-50 liksom, det är svårt att säga. Jag såg inte så mycket därifrån båsen heller. Svårt för domarna också. Ja. Ja, de är inga höjder idag tycker jag inte. Din nya klubb då, Västervik. Ja. Vad har ni för mål? Nej, vi har ju främst gått till allettan liksom. Och ja. Sen jobba på och försöka gå till playoff för det liksom. Ja, just. Men ja, jag tycker vi har ett jävligt bra gäng och det känns riktigt bra än så länge. Ja. Vi har vunnit 5 av 6 här nu, så försäsongen. Ja, just. Så det känns riktigt bra faktiskt. Ni är ganska högt tippade, va? Nej, jag tror vi tippar lite i mitten där. Okej. Okay. På DVT hockey där, så tippar de 6 eller så här, 7 eller. Ja, det tror jag nog inte så. Ja. Ja. Lite taskigt uppdaterat på Division 1 måste jag erkänna. Men. Ja, det. Ja. Nej, men jag tror vi kommer gå högre ändå, så det känns riktigt bra i alla fall. Och flytta ner till Västervik då, hur känns det här? Nej, jag trivs jättebra faktiskt. Riktigt skön stad och sköna pool i laget. Ja. Trivs utmärkt faktiskt. Ja, det är roligt. Ja. Ja, men önskar du lycka till där nere i Västervik. Ja, och så hoppas vi träffas några mer gånger. Ja, det hoppas jag också. Ja, kanon. Tack.